Nej, men hade tarmarna så, lite för mycket, jag ska ha mer rakt. Sen var det med att du antar det. Kanske i bredd gör bort det också. Han kan fega då. Nej, han kan fega också. Jag tror inte det, för han är faktiskt så. Han satsar allt. Fega han, då får han ju syka mig. Nej, frukt. Ja, jag har det. Precis. Vem är det som köpte? Maja. Jag tror jag var där för typ väldigt, det går väldigt sakta för att ha Fredrik, tänkte jag. Ja, jag tänkte likadant. Titta och vänta. Det är för att han kör kanske om. Därför väntar på att han kör. Han släpper han nu. Jag kom i otakt riktigt. Men du var lätt. Oj, du... Mycket lätt lite. Jag såg ju backspegeln. Jag bara, jävlar! Ja, jag var tvungen att göra det. För jag såg inte det. Det var bra. Du kommer då. Mm-hmm.